30 sekunder! Klockan är 4:20 på morgonen. Pratet har sprungit i 7 timmar och 20 minuter. Dimman ligger tätt. Det har varit omväxlande underlag. En del asfalt, en del grus, men framförallt enorma mängder med sten och rötter, klapp och sten. Väldigt svårsprunget, många delar. Och många delar har inte sprungit alls. Man har känner mig okej. Okay. Lite ont i knät som jag hade på CCC. Men fattar Ipren och hoppas att det hjälper. Se här. Tät dimma. Klockan är 8:30, snart runt i 12 timmar.
Jag har varit ute i 12 timmar. Kommit 80 kilometer. Det har varit ett matstopp. Ett av de andra av fyra. Och här fick vi ordentliga grejer med ostmacka och sånt där. Första var det bara godis och Coca-Cola. Det var dimma hela morgonen. Men nu har det spruckit upp. Satt på mig en kort och t-shirt. Då kommer det bli ganska så varmt. Om någon timme. Jag har kommit in i Skuleskogens naturreservat. Det är 5 kilometer nu. Underbar löpning här. Och spångar genom Skuleskogen. Fåglarna kvittrar. Förutom att jag är trött som ett as. Då känns det faktiskt väldigt bra. Nu är jag snart framme. Snart är det åter 6 kilometer. Och då är det 2/3 av klar. 1/3 kvar. Alltså mängden stenar är helt knäpp alltså. Jag har aldrig sett något liknande. Helt otroligt coolt verkligen. Lite mer spång. Och en vacker kärn här framme. Då är det slut på det roliga. Slottevallskrivan. Vansinne här. Jag har jobbat här. Så in i helsika stenet. Jag hade fel. Det är detta som är slottet av skrevan. Så otroligt coolt. Satan så stenigt. Det är ju fullkomligt skämt här alltså. Det här är så lite lättare att gå på. Det är slut.
Är det Christian på nummer 220? Jajamän, välkommen. Tack. Bra jobbat.